Johan Isaksson har tagit med sig ett case som heter Truecaller. Ja. Varför har du fastnat för det här? Nej, men det här är ju ett av alla de bolag som kom in på börsen under pandemiåren, när det var som hetast. Och faktiskt ett av få som också har levererat rent operativt. Väldigt fin rapport egentligen sen de kom in där 2021. Men aktien har av lite olika anledningar inte alls gått särskilt bra. Och det tycker jag är liksom, det skapar ett ganska intressant läge. Många förvaltare som man lyssnar på brukar snacka om att man vill ha liksom underanalyserat och oälskat och liksom billigt och tillväxt. Och jag tycker det här caset checkar alla de boxarna egentligen. Mm. Och speciellt så har det varit intressant att se det som hänt på slutet där i Q2 så tog liksom användartillväxten fart igen. Trots att man egentligen inte har lagt några pengar på marknadsföring och så vidare, utan det verkar vara organiskt. Man har fått upp farten där. Lönsamheten har hållit i väldigt, väldigt bra hela året. Nu så är det ju det stora som alla har varit oroliga för egentligen sen noteringen, det här med Indien och lagstiftningen där, som nu då har klubbats igenom egentligen. Mm. Den har varit på gång i massor av år, men nu är den på plats och man vet hur den kommer att se ut. Truecaller har förberett sig för det här i många år. Säger själva att det inte ska vara några problem, men så har man blanka sidan som tycker att nu är det kört mer eller mindre. Och vad handlar den egentligen om? Det är om alltså personuppgifter? Ja, det är väl en GDPR-liknande lagstiftning, dataskyddslagstiftning. Vi kan ju berätta också, kanske för lyssnare som inte känner till Truecaller, de sysslar med... Ja, det är någon slags nummerupplysningstjänst egentligen, om man ska verkligen vara basic så. Men sen så finns det ju massa mer grejer de gör också som gör den mer intressant än så tycker jag. Att det blir lite av ett ekosystem. Om man tittar i Indien så har man liksom byggt in den här tjänsten i massa andra lösningar som till exempel liksom betallösningar, att man kan fylla i sina uppgifter direkt via Truecaller och så vidare. Så att det byggs in och skapas någon slags vallgrav eller inlåsningseffekt som jag tror Truecaller kommer tjäna väldigt mycket på. Ni har pratat om det mycket i podd, att det är ju lite så här när man har en jättemarknad långt bort i Indien och så här, hur mycket kan man veta om vad som händer där? Nej, och det är ju en invändning som många har, vilket jag förstår liksom, men samtidigt Indien är ju världens största land, så att det är inte något liksom pytteland någonstans, utan en enorm marknad, och man växer ju även på många andra marknader. Men det är väldigt billigt, det är EV/EBIT runt 10-11 på nästa år. De ser ut att kunna växa 20% om året ganska många år till. Men det här med blankarna då, alltså de har ju blivit utsatta, vad ska jag säga, för flera, ja men bland annat blankningsattacker ju. Absolut, rapporter ja. Och liksom så här. Kan det fortfarande ligga som en filt? Liksom, var... Ja, men det gör det absolut. Ja. Det tror jag. För att nu återstår det att se, den här lagstiftningen är genomklubbad och är väl på gång att implementeras. Det är lite oklart tidsramen där. Men jag antar att under närmsta halvåret, 9 månaderna, så kommer man väl få se de liksom reala effekterna av den här lagstiftningen. Men allt pekar på att det kommer att vara business as usual, och om det är så tror jag att då kommer man få se en ganska rejäl uppvärdering av den här aktien. För då är också liksom den största risken ute ur garderoben på något sätt. Så att då har jag svårt att se varför man ska vara kort längre egentligen. Robert, har du någon koll på Truecaller? Nej, inte direkt, men jag menar, det är väl aktien omges ju om en del osäkerheter, och det är som Johan är inne på, så här, oftast när reglementen förändras med mera, så kanske man behöver se lite vatten som brinner under broarna då, och se vart det här minnar ut. Mm. Det finns ju saker då, som talar för Truecaller, att de kan vara lyckosamma ändå. Jag tänker så här, ska de bara stanna nu i Indien liksom, och tjäna pengar där, eller tanken att man fortsätter? Nej, men de fortsätter ju, de växer ju, och det är också en intressant grej som hänt på slutet, att nu har man ju börjat växa snabbare utanför Indien än i Indien, vilket ju också är en sån där grej som jag tror kommer att hjälpa caset närmsta tiden, att nu börjar man se tillväxt som är väldigt stark i många andra länder också. Men var? Ja, det finns ju många andra utvecklingsländer, men också att man satsar i USA där man har liksom en ny iOS version av appen som liksom funkar bättre där, så att säga. Så att jag tror man kan växa på ganska många ställen.